tag sedan så fick jag höra talas om en artikel som hade skrivits om tjuriga artister. Jag var inte bara nämnd, utan hade jag fått ett eget litet kapitel där. Jag hoppas att ni inte ser mig som tjurig. Det är inte min avsikt. När jag var 9 år så skulle vi ha julgransplundring på fritids. Och vi skulle dansa runt en gran. Och iklädd min Kiss-tröja så tyckte jag att det kändes lite obekvämt att dansa runt den här granen. Så jag vägrade göra det. Jag fick ingen godispåse. Tjurigheten som man syftar på i den här artikeln, det handlar väl förstås om att jag inte ställer upp i media så mycket och inte svarar på så mycket frågor, intervjuer och TV-tid. Det är absolut inte någon tjurighet, utan det är bara att det känns lite obekvämt. Jag vet inte varför jag skulle börja dansa runt den här granen nu när jag är 34 år och inte behöver. Betydelsefullt för mig har varit att få åka ut och spela. Och jag är väldigt, väldigt tacksam över att ni låter mig göra det. En gång till! Och jag har försökt att sätta ord på den där tacksamheten på liksom allt det här som... Det är det lättaste. Det blir lätt lite banalt, men det här är närmast jag kom just nu. Den här utan om jag är direkt till er. När natten är ska jag lämna allt bort. Let's go.